har inte en aning om vad det är för något jag har hämtat ut. Jag har en Active Target-givare beställd, men jag vet inte om det är den som är i paketet. Eller kan det vara något annat konstigt som har kommit? Vi brassar hemåt och ser efter. Det är fortfarande is liksom här inne i skogen på det där diket där. Det har verkligen varit en seg vinter här. Jag har kollat typ 3 gånger om dagen. Både på havet, på några ställen jag vill fiska, och sjöar som ligger nära mig om isen har gått upp. Men isen har varit seg. Men nu är det riktigt varmt väder i antågande här. Så det var ju grevens tid där paketet kom, om det här Active Target-givaren som vi har fått. Och vad kan det vara i det? I don't know. Okej. Okay. Det ser ut som det är något spännande i det här paketet. Det är väldigt stort. Jajebulle. Här har vi den. Realtidsseende givaren. Här får man alltså med givare. Man får med box. Och man gör så att man kopplar givaren in i boxen. Strömsätter boxen. Och sen så kör man boxen in i nätverket. Så jag tycker vi öppnar den här på en gång. Vad har de gjort för förpackning? Jag vet att han som är, jag tror han fortfarande är vd. Han som är vd för Lawrence. Han sa att han inom, det här var något år sedan, 1 eller 2 år skulle äta en sån här ekolodsförpackning till lunch. För att man skulle få ned så mycket plast och så vidare som möjligt från förpackningarna. Och jag ser faktiskt en klar förbättring här mot vad jag gjort tidigare. Riktigt kul att se. Ni ser, det är faktiskt inte plast det här längre. Bra jobbat, säger jag till Lawrence. Det tycker jag är en mycket bra sak att använda. Mer förnyelsebart material som kartong. Yes, här har vi en liten quick start guide. Ska vi kolla på. Här har vi själva Active Target-modulen som alltså har ett uttag för givan, ett uttag för Ethernet och ett power-uttag där det ska strömsättas. Här är alltså någon sorts, kolla i trä, coolt. Det är någon sorts träförpacknings strömkabel, nätverkskabel. Och där är själva givan. Och sen ska det finnas något fäste till givan också. Vi börjar monteringen med att demontera min Lawrence LiveSight-givare som jag har på nu. LiveSight är ju också en sån här realtidsgivare. Men den är inte riktigt lika mångsidig. Det finns ju fler olika modes med den här nya givaren. Dels att de har gjort något så här väldigt avancerat fäste här som går att snurra på så att man ska kunna se liksom på flera sätt med den här givaren, kan man säga. Kommer in på det sen. Okej, nästa steg. Det är att läsa manualen. Och det är man ju inte alltid så sugen på. Så, fiskar vi upp manualen i soptunnan. Kanske fler som känner igen sig. Om hur det är när man är het på gröten. Man vill ju bara komma igång med grejerna. Jag råkade faktiskt kasta den här. Men manualen är väldigt bra. Där står ju vad man ska göra och inte göra. Och vi ska bara få ihop det här fästet på rätt sätt. Så att vi kollar här lite vad det står att man ska göra. Man kan ha givan på 2 sidor om elmotorhuvudet. Och det är ju ganska viktigt. Jag lägger ju alltid min elmotor på det här sättet. Jag skulle ju gissa att den ska vara på ovansidan. Men den kanske får plats på undansidan också.
Då skulle den ju vara mer skyddad av kapellet. Ska vi få göra så att vi bara monterar och testar, antar jag. Just to be on the safe side, I'm not going to mess around with it. You know, I'm just going to ground it. You're not going to harm anything by doing it. Games with it. So, all right, let's go over this power cord here. I'm going to show you that real quick, and we'll finish up the install. They are nice and secure, just about as secure as you can get. You can. Nu ska vi köra lilla eldprovet, se om vi har kopplat rätt. Yes, det har vi. Jag satte på ekolodet här. Och från kabeln som kommer ut här på Active Targeten så finns ju rött, gult och svart. Jag försöker ta bort kameran. Det finns rött, gult och svart som går ut. Och gult ska kopplas ihop med den gula kabeln som kommer ut på ekolodets strömfläta. Och det är som en auto-wake-up-funktion. Så att när ekolodet startar så ska den starta den här Active Target-dosan. Eller Active Target-enheten. Och det fungerade ju. Den är igång nu. Så då stänger vi av det här igen. Jag ville bara se att allting fungerar här. Innan jag stänger ihop allt och skruvar ihop allt. För att jag satte min Active Target under det här locket som jag har gjort. Eller som finns där för min ekolod. Så det här fungerade ju superbra. Jag är mycket nöjd. Då tar vi och stänger av det här helt enkelt. Nu har jag jobbat på här. Jag har satt min modul under den här luckan. Jag tycker det blir ganska bra om vi får igen det. Och så har jag skurit upp ett nytt hål här nere. Under den här metallframingen. Så att mina kablar ska kunna gå ut på ett bra sätt. Och det börjar bli mycket elektronik i de här båtarna. Så det är mycket kablar inne. Stripe upp allt så det sitter fast ordentligt så gott ni kan. Försök ordning och reda. Och så är installationen snart klar. Det tog en stund att montera den här. Det kom lite saker emellan. Men det syns inte jättebra det här säkert. Men den sitter på här nu i alla fall. Och när jag läste lite manualen. Det var inte särskilt svårt att connecta den. Det viktiga är att stripa fast kabeln, ha en uggla här så att riggen kan snurra sig. Det beror på vad man har för typ av elmotor. Jag har ju den här typen av klassisk kabelsyd, modern tappning där riggen är delad på mitten. Måste man ha en uggla här så att den kan röra sig 360 grader med motorn. Och sen har jag stripat kabeln hela vägen här och sen har jag satt boxen under den här panelen här. Så det här var en mycket snabbt test och nästa gång så provkör vi den. Eller om det blir samma film, vi får se. Vi ska i alla fall provköra den här båten och se om den här givaren är något att ha. Det ska bli väldigt kul. Vi får vänta lite bara tills att isen släpper, vilket kommer ske vilken dag som helst. Där är en stor gädda. Ser ni? Stor skugga. Kom efter mitt bete. Ser ni när vänden på sig? Coolt. Ser ni när simman? Simman iväg. Scout mode.